Då ska vi lösa en ekvation med lösningsformen och Louise säger att x saknar koefficient så p är 0. och Nillie vi har ett x, p är ett. Och Då kanske vi bör skriva upp den här lösningsformen, Hur ser den ut? Ja, om vi börjar med att skriva upp vad det här p och q i alla fall betyder. Så om vi har en andra ekvation, något x upphöjt till 2, sen plus p gånger x plus Q är lika med 0. Så det vi pratar om här när vi pratar om p det är alltså den här siffran före X. -et. Och vi ser ju mycket riktigt att det saknas en siffra här. Det är ingen siffra utskrivet. Det står ingen trea, femma, 7 eller sådär. Men det betyder inte att P är 0. För om P skulle vara 0 så skulle vi ha 0 gånger x och 0 gånger x det är ju 0. Så då skulle man inte överhuvudtaget ens skriva ut den här x-termen. Utan vad det betyder när man skriver x så här. Det är att det egentligen står... Jag kan byta färg. Att det står så här x i kvadrat plus 1 x minus 2 lika med noll. Men den här ettan brukar man aldrig skriva. Det är samma sak här med x termen Det står en etta före. Det. det är inte noll. Utan koefficienten är inte noll här. Det är en etta. Och det är en etta där. Så Louise har fel. Nillie har rätt. Så svar. Nillie har rätt.